Nee, ik kan het verder opstoppen. Ambulance? Nee. Capture? Wat druk voor de paniek? Verschloss? Nummer 4, hoe net is het? Ambulance? Nummer 9, kan je projection? Picture? Nummer 15, geen problemen. Centerfield? Nummer 4, wat is dat doos? Reservoirs? Nummer 15, van de ATC? Shortstop? Nummer 18. Jun, player, nummer 8, Elia Tengo, Whitefield, nummer 24, Armin Majon, op Leftfield, nummer 68, Jesse Leggers. Slaan we op, in de paint, nummer 10, Special Ops, Elmore Standard.
ஷர்ட் ஷர்ட் பாஸ்போர்ட் போடு. Coming down three on the board, so number four hundred, so I'm flipping. When you take down, take down, move back forward.
Sound, Tesla, Mini 4, Model 35.
Jönköping, tredje bort, nummer 7, Mikaela Ekvall. Och så fick nummer 7 från Linköping, Mikaela Ekvall, den fjärde bollen och avancerar till första match på en mål. Kärnan är kunder kan jag ta fem och se detta andra.
exactement moi. Je pense. Je vais mettre avec Samia. Ok, bon. On y va.
Thank you.
ഉപഭോക്ത ഗ്രൂപ്പിനെ ഇല്ലാത്തുള്ളൂ.
mycket Agneta Jessen. Skolvända Sandra Rolfsten. Nummer 16 i Jönköping, Lisa Karlsson till första bak på en walk. Ah!
foul ball.
Nummer 21, Liga 2. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go.
ഉപഭോക്താക്കൾ ഇല്ലാത്ത ഒന്നു. Thank you.
Dat is een goed zaak voor ons. Nog maar op, in het gebied. Goed zo, nog maar op.
Aktion in Nürnberg, Mario Bundesarme, Frankfurt der Filmclub, von Poker Filmclub, von Erstattung, Angebot. Träger Pander, von Ivor Elias, Förster Pander. Vormann, von Lexon. Förster Boss, Nürnberg 4, Julia Wittgen. Riktigt fin bull mot tredje bas, som säger på första bas och på efterföljande spelet springer hela vägen till tredje bas. Väldigt fin bakgrund. Slagmålet, Leksand. Andra bas, nummer 9, Agneta Hjelten. Första bas på en walk och jag monterar till andra bas. Stålen där. Slagmålet. Nästa. Fisken. Nummer 15. Ylva Bröd. Innan så blev Ylva Bröd i 15 walk till första bas och började ganska så slå utan att hon valde att åka henne. Han får då automatiskt 4 bollar och får gå gratis till första bas. Slagmannen därefter var nummer 6, Moa Fredriksson, som tog 2 poäng för veckan precis dagens tillräckligt.
plazma, elektron, kribos, nukleton, hamiyatisi, tamamen kribos, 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 plazma, kribos, nemin otu, kribos. Number 6, Lisa Hoffman. Och till alla som är glada, alla spelare och
Hälsningar från vattnet.